kaos och all slåss. Brorsan och syrran räddar oss. Ding dong go. Dina kom på östens magi, kontrolleri, skjuter ren energi. Kan är bra på chinkupa. Jag hackar och hugger och läraren heter Master Joe. En panda björn som är svår att förstå. Det är alltid kaos och alla slåss. Kommer brorsan och syrran och räddar oss. Ding dong go. Ding dong go. Med magi och muskler i balans. Ge dem skurken ingen chans. Jag kommer mamma. Ding dong go.